avsnitt 3 med garnsystrarna. Två glada systrar som pratar om stickning och garn. Jag heter Jenny. Du heter ju Sofie. Det är jag som är Jenny. Vad är det? Jag heter Sofie. Och det är jag som är trött. Men jag kan tro att det är du. Jag heter Sofie. Och jag är Jenny. Vi finns på Instagram som garnsystrarna ihop. Och så har vi ett varsitt Instagram där jag heter snart bara Sofie understreck nytt. Och du heter fortfarande Jenny. Vi har tagit om den här starten jättemånga gånger för att samla ihop oss och bli lite seriösa. Vad bra det blev nu. Men vi behåller den här, tror jag. Det kommer inte bli bättre än så här idag. Vi hinner inte ta om. Nej, så kan det vara. Tredje avsnittet. Och vi är ju helt tagna över att så många har tittat på de två. Jag trodde inte någon skulle titta. Och så sitter folk och tittar. Så tack snälla ni. Och skriver jättesnälla kommentarer att ni tycker det är roligt att titta på oss. Det är ju jättekul. Vi har jättekul när vi sitter här. Och vi... Idag hade vi en tanke att vi skulle försöka strukturera upp oss och var lite inte så förvirrad, men det gick inte, för vi hann inte. Så vi är lika ostrukturerade som de två andra gångerna, men det blir säkert, vi har jättemycket stickade saker där inne i lusthuset, så att det blir något att prata om i alla fall. Vi får se om det blir mer seriös prägel. Vi har inget vin, det är ganska tidigt. Det är mitt på dagen, så vi har bulle och te idag. Mitt på dagen och mitt i veckan. Det blir te. Sju goda bullar. Liten miss då, att de var frysta. Jag försöker tina min EVT-muggen här. Men om det är gott med frysta bullar också, och det är ju varmt, så de tinar snart. Vi älskar varma bullar. Ja, jag har te. Nu fick du en bulle. Tack! Har saker på oss, men det spar vi lite med. Ska vi inte? Ja, vi spar med det lite. För det är lite dagens tema. Det är jättebra att vi hade på oss något och inte spar på oss. Det är bra. Har vi stickat klart något sen sist? Det är 3 veckor sedan vi poddade sist. Jag säger nej. Bollar över frågan till dig. Har du stickat klart något? Inte mycket, men... Rätt mycket. 2 saker. Två sockar, fast de var ju ganska klara. Den här som... Fortfarande svårt att säga vad den heter. Nu kommer jag inte ens ihåg. Jag skriver det, vad det här är för mönster. Den här vart för liten. När jag började, man följer ju liksom en rapport här på flätan. Och när den var klar till ett visst läge skulle man ta upp för tå. Den här kommer bli liten, tänkte jag. Och tog upp för tå och så vart den liten. Så den fick mamma. Får se om hon får den till. Jag gör... Annars kan hon ju matcha den med den som har varit liten för mig, som hon har fått av mig, som inte heller har en partner. Om hon är väldigt kall kan man göra så. Den här är också klar. Den embossed leaves och, som är stickad i regia silk. Jättemjukt och härligt garn. Den var lagom och jättemysig. Jag kommer nog sticka den som har till den här först. För den vill jag ha. Det är det enda jag är klar med. Egentligen borde du göra den du har gett bort först. Borde göra det. Men jag kommer inte. Du kommer inte göra någon. Jag tror faktiskt. Jo, men vänta nu. Jag har lagt upp den andra av den här. Men den var inte så rolig. De är väldigt fina i alla fall, båda två. Sen har det inte blivit mer klart. För jag la upp nya saker istället. För det är roligare. Men, ska vi ta lite vad vi ska... klart med mer? Jag tror inte det. Det är jättekallt. Jag har inte lyckats hitta något mer som är klart. Perfekt, säger jag. Ja. Bra. Vi har ju tänkt lite... Ska vi ta temat nu? Ja. Koftor. Lika koftor. Vi gör en hel del saker lika, så det tänkte vi titta lite på idag. Man blir lite inspirerad av varandra. Och så får man lust att göra den och så... Ja. Typ så. Det här är ju
kofta Nancy ifrån Sannes garn. Den här stickade jag, det är länge sedan nu. Mm. Många, många år sedan. Fast jag vet inte hur många. Fyra. Han var sex sen jag lade ut den. Nej, för jag började inte långt efter dig. Det gjorde du. För jag gjorde den för 5 år sedan. Du har fått det här i födelsedagspresenterna i garnet. Då är det 4 år sedan. För hur mycket fyllde du? Nej, det behöver vi inte gå in på, men jag fyllde i. Ja, det var så bra. För 4 år sedan fyllde jag jämnt. Och jag är verkligen inte över 50. Så. Fick du det när du fyllde 40? Ja, men inte stickade. Jag fick en som en garnsa. Vad gav jag dig när du fyllde jämnt? Kan vi en färdigstickad kofta. Mm. Du fick en tavla också. Jag hade målat en tavla till dig också. Mm, faktiskt. Så. Yeah. Ser ni vad jämnt det är? De här är i alla fall väldigt fina. Båda har stickat i Per Gynt. Vi kan ju hålla upp här. Vi har lite olika stickfasthet. Jag hade större stickor och stickar lösare. Men jag hade större stickor. Nej, du hade inte större på den här. Det var du som sa att jag skulle ta större. Och då tog jag större. Vart det jättelöst. Ja. Den här är ju för liten. Den här sitter ju som ett korvskinn. Och den är för stor, den är lång och den är bred och rymlig. Men ja, jag tänker alltid att saker inte får bli för smått när jag stickar. Så blir allt lite för stort istället. Men den är väldigt skön. Ja. Den sticks, för det är ull. Den är ljuvligt mjuk och skön, sticks inte alls, säger jag. Ja. Så det är olika. Vänta här nu, den här, vi är inte färdiga. Nej. Just det, den här. Ja, det kan insidan göra också. Det är lite kul. Jag drar. Var fjärde max. Vi måste kanske så här, vi tar fram det lite så här, så det syns. Mm. Här ser man att jag drar trådarna. Syns och Sofia på de andra. Jag sitter med en på varsitt och snor hela tiden. Blir lite annorlunda då. Jag har samma färger som i häftet som barnvarianten av sticker, det tyckte jag var fin. Mm. Så jag gjorde den. Jag ville också ha den där, för jag tycker också att den är så sjukt fin. Den är den finaste jag vet. Förutom den bruna med turkos, den tycker jag också är sjukt fin. Men så gjorde ju vår kusin också en sån här. Jag kan inte göra lika jag också. Nej. Och då tänkte jag att det här var fint. Ja, för du har fått välja färgerna själv. Ja. Det har du. Jag bara sponsrade så att säga. Och lite undrar jag ibland när jag tittar på den här, varför jag inte tog den bruna med turkos i som jag tyckte var så fin. Eller blå turkos. Kanske blir någon turkos någon gång, eller vad säger du? Ja, men det var ju den bruna. Men ja, men den här är fin. Här har jag stickat in ett hjärta på armen. Och nu frågan, ska jag prova vända med? Vänder. Så har jag också ett hjärta. Det är också instickat. Det var kanske inte den bästa idén jag. Väldigt fint och lite eget. Den är, det här bandet är ju inte, ser inte så fräscht ut längre. Jag har använt den här jättemycket. Jag tror den börjar bli lite tunn på armen. Här har vi, men gud, där är ju, tips. Sy inte fast knapparna med en annan färg än det du har stickat och sårningen. För det blir inte så fint. Men på den här kan man se bandet, hjärtan och glitter och blommor. Och när vi stickade de här och skulle välja band. Då började vi titta på band och så tänkte vi, gud vad vi kommer sticka många koftor. Så köpte vi mycket band. Alltså vi har band till säkert 50 koftor. Nej, jag har band till ungefär 6 koftor till. Sant, jag har nog till ja. 15 till tror jag. Jag kan ha ljugit lite, kanske 10, ja. Men inte mer än så. Ja, då har vi bara planerat 25 koftor till. Inte vi, jag 10. Men jo, men jag är fram. Jo, jag. Men så har vi också, vi har ju barn också. Ratta, ratta, ratta. Nej. Det gäller att passa på när de är små och söta. Mm. Så det vart en till och den är ju så söt. Och det bästa är att hon har ju använt den. Hon har ofta, nu fick hon den här för, ja men är det 3 år sedan. Och så stickade den för stor så hon fick klara den ett tag. Och ända från början så har hon bett att få sätta på sig den. För hon tycker den är så fin och skön. Och så vill hon att jag har min. Och så går vi lika i koftorna. Och jag gav den här till min äldsta dotter. Och hon gillar ull. Hon har använt den här jättemycket. Nu är den för liten. Och lilla syster gillar inte ull. Så nu kommer den inte användas mer. Då kan ju lillkusin få. Det här måste vi också haft mycket samtidigt. Svamp.
små svampar med nyckelpiga, blomma, humla. Det är så fina band, det är så roligt att köpa band. Här också. Så kan typ göra koftor för det. Rosenband, gulligt och bedårande knappar. Här ser vi. Ja, de är söta. Ja, men det var oddsen att hitta samma färg på knapparna som på garnet då. Ja, jag tog en lite mer rosa, för vi har ju samma korallfärg. Ja, här ser man också insidan, skillnaden när man kan hålla upp dem så här. Vi har som tur, så vi har en släkting som sitter på ett helt knapplager från en nedlagd knappaffär. Som tycker det är så kul om man åker dit och tittar på knappar och får med sig några hem. Så att, det har jag gjort. Sen kom pandemin, då kan man skylla på oknappade koftor där. Så. Mm. Här broderade jag dit hjärtarna. För att det var ju lite småtrögt att sticka in. Det var ju intarsia stickning, det blev där runt. Det vart jättebesvärligt, jag visste inte jag skulle göra så här. Ja, brodera går ju mycket fortare och lättare. Men vi har ju två barn. Så här är ett försök till lilla syster som tycker allting sticks. Den här är stickad i alpaka. De knapparna va? Sticker ut lite kan man säga. Och den här är stickad i... Jättestor fläck på, det visar att den faktiskt är... Merinoull. Soft, alltså den sticks inte. Nej, den är så skön. Den är helt, och det var så roligt att sticka. Peregrunt är jättekul att sticka i, för allt blir så jämnt och fint och bra. Och det är stadigt hur du stick. Men alltså den här, jag tror aldrig jag har stickat något så slätt och fint och jämnt. Den ser ju, den är ju nästan som köpt. I den sanden. Samma här, knappar från... Vår fantastiska släkting. Passar ju så sjukt bra. Jag tycker bandet. Att det visar hur de satt i de där knapparna. Uggleband, eftersom han inte ville ha söta hjärtan och grejer. Amen, okej. Okay. Och kolla den här. Jag har knytt fast knapparna. Här har jag samma band som du har i det. Mm. Inte helt släta och mjuka, men de är så glittriga och fina. Men den här är faktiskt värd en vän. Jag såg ju nu att det är en stor chokladfläck fram på. Den här, den är använd en gång. En stund en gång. Man kanske inte hans stil. Nej, men då kan man... kan man ju säga det innan. Eller innan. Så det söta att han fortsätter att önska sig och beställa tröjor som han inte använder. Så mamma ska bli glad. Ja, jag tror det är så. Ja. Nu har jag att han ska få en islandströja. Riktigt vass, rejäl. Ja, det han har ju redan den. Som han inte använt. han ska få en ny. För han har ju vuxit så hemskt. Den här är för liten. Kan vara lagom på dina tjejer. Annars så får de väl ligga och vänta på lilla syster då. Den är ju så fin och skön. Och jag älskar den. Och den här är ju färdig för lilla kusin. Ska tvätta i maten först. Inga chokladfläckar tack. Knapparna bara älskar jag. Alltså de är ju, de är så fina. Sådana här vill man ju ha på, ja, typ allt. Ja. Piggar ju upp vad som helst. Ja. De matchar ju egentligen inte, men på en barnkofta tycker jag. Och där tog ju inte Nancy historien slut. För jag som ville ha en brun kofta då. Och så tänkte jag, den här är fin, den är grå med lite glatt på. Men jag älskar den bruna. Jag åkte till garnaffären. Kake i Åre. Och tänkte att nu ska jag ha en brun kofta också. Kommer hem. Men det här. Du ville vara som jag. Nej. Fast ännu mer. Ja, jag tror jag hade en turkos. Jag vet inte om den går kalla period. Jag hade i alla fall ett turkos moment i garnaffären. Och har stickat en halv kofta. Och två armar tror jag också. Och tappar bort dem. Vi letade jättemycket innan där. Men... och då är ju du den ordningsamma av oss. Då är liksom koll på grejerna. Ja, om men... de försvinner och smäkar man ju. Ja, någon gång kommer det fram. Men du är ju ordning. Ja, för jag städar och sorterar, organiserar. Backar i trava, gärna. Med märkt. Ja. Men jag har nog städat en gång för mycket. När jag var inte pigg. Någonstans finns de ju. Med lite tur så finns det på samma ställe som mina handbroderade italienska gardiner. De har varit borta länge. Mm. Jag tror inte de är på samma men ställe. Gardinerna till vardag, nej, de har bara varit borta ett år. Jaha. Och jag hittar fjärilsgardinerna och jag hittar vardagsrumsgardinerna. Sen har jag nog lagt dem på ett ställe. Så nu är alla vardagsrumsgardiner borta.
Det var ett sidospår. Jag tror du tappar bort mer saker än mig fast du ska vara den ordningsamma. Då kan man ju fundera på exakt vad städning och studerande hjälper till. Organisera mer en störning kanske. Ja, det skulle kunna vara. Någonstans finns det nog. I alla fall så var det lite ojämnt mitt på så jag bestämde mig för att inte göra klart den. Och jag hade också köpt garn till en liten mordotterkofta. Men det gjorde det. Så det var mycket garn. Men nu har jag börjat sticka något annat av garnet. Det är förutsättning att jag hittar. Då måste jag äta hela tiden. Jag var jättehungrig nu. Jag vill inte äta lunch. Mm. Lunch. Goda bullar. Har vi stickat något mer likadant? Säkert mer än det vi har med hit idag. Ja. Vi kommer inte ihåg. Men var med lite mer? Gud vad skönligt. Vi kan köra upp då. Nancy-kofter. Nej. Gud vad jag var. Nu vart jag så här. Ska jag bara gå och titta så att vi spelar in? Jag gör det. Vi hinner inte ta om, men jag ska gå och möta barn vid... Vi spelar in. Det är på. Bra, bra. Men du, då går vi på Sunday. Ja. Det här är ju inte bara vi som har stickat, om man säger så. Nej, de flesta andra också. Men jag är en av dem som inte tog garnet som skulle vara till något av alla de alternativ som finns. Utan jag hittade ett garn i mitt lilla lager som var lite för tjockt. Men sjukt mjukt, finns inte längre, tillverkas inte längre. Och så tog det slut på armarna. Så det här är dubbelt garn av en annan sort. Och eftersom det inte fanns samma färg så var det rosa. Men den är jättefin. Ja, och den här fick ju aldrig knappar. Ska det vara knappar i den? Men nu har den nog kanske landat att den inte ska. Den har ju inga knappar heller. Jo. Ja, oh, känner jag nu. Kanske den... Jag har gjort knappar. Ah, ja. Du bara glömma knappar. Ja. Jag tror inte det ska vara knappar. Nej. Och den är aldrig använd. Klagar jag på barna? Skämtar du? Mm. Den är jättemysig. Den här, jag gjorde ju tröjvarianten i samma... Det är inte samma garn, men ljusgrått. Du har tagit rätt sorts garn, tror jag. Typ. Som stämde med stickfasthet. Det här är ju alldeles för tjockt. Den här är väldigt väl använd. Fast jag... Jag älskar att ta på mig den, men jag tycker inte att det är inte det mest klädsamma jag har. Det är något med det här, när man har lite byst som gör att det blir så... Det kan vara så att hade jag gjort en lagom och inte dubbla yllekofter, då hade gått också räckt. Ja. Men den är ju himla mysig så här att kura ihop sig i soffan. Men ja. Det här går ju inte, det här får inte jag plats med i jacka till exempel. Så det är ju, ja men istället för filt i soffan. Men de är ganska lika i alla fall. Ja. Som vi vill vara lika så här kan det vara. Filt i soffan. Jag använder aldrig filt i soffan. Och inte den här heller. Men jag ska börja. Du kan ju ha den på höstpromenad. Om du blåser ju så här. Det är nog inga. Ja, men där har vi typ gjort lika. Ska vi ta det första kadavret? Min första... Mitt är inte ett kadaver. Har du ett kadaver med den? Det första jag stickade i olika färger, så här, vad heter det då? Mönsterstickning. Mm. Och det är det första jag också stickade i mönsterstickning, tror jag. Ja, för det här är innan barnen som var påtänkt, alltså babykoftan var ju efter. Okej, då gjorde jag min 10 år senare. Och minst. Ändå så mycket sämre. När träffade jag 2005 eller något? Nej, 2000. Ja, den här är ju inte mer än 5-10 år. Nej, inte alls, det är typ 6 år. Nej. Ja, det här är ju det första jag stickar i färg och den här är ju garanterat då 4 har vi konstaterat. Ja. Och den här var ju typ det första okay, men ja, men säg att den här är 5, 6. Och den är ljuvlig pastellig. Vilka har vi stickat de här till, Jenny? Ja, jag stickar den här till mig. Just det, du stickar den här ja, till mig. Jag har stickat den till mig. Och då är det här med storlek och passform och det värsta är att jag mäter ju när jag håller på och tänker att nej, vi lägger till lite extra så att den blir för lite. Men den är ju liksom fortfarande en ganska rejäl kofta under och den är så stor. Och jag älskar färgerna och den sticks inte för det är något konstigt garn utan ull. Det här är ett garn som heter Rowan, det är från Rowan och heter, kanske bara heter Tweed. Det är
mjukt. Borttaget ur sortimentet. Och jag tror att det är inte så bra efter tvätt. Det händer saker vid blötläggning. Men det är ljuvligt mjukt. Du har såna tweedpluppar och de är blå och neongula. Vilket är väldigt kul. Jag har stickat mer av det där till mig. Men den är så, ja, och jag älskar färgen. Det är ju, jag älskar färgerna, men den är så stor. Men du ser mysig ut i den. Ja, men det är också dubbla tjocka stickar. Mm. Koftor går liksom inte att gå omkring i. Men när jag börjar mitt nya liv och sitter med filtar eller istället koftor i soffan. Men det är för nytt liv. Sofflivet. Ja, då kan jag ha den här. Men jag har gett den till min sambo. Den är inte helt liten på han heller. Den har oanade möjligheter om det. Jag med den här. Jag stickade den här till min, man kanske måste öppna den först, till min man då, sambo. Den här är inte utsliten. Han är ganska kinkig på kläder. Jag vet inte ens om han någonsin sa exakt att han ville ha den eller om han snällt försökte avvärja den. Han har inte haft den mycket. Jag har följt mönstret exakt, det gjorde inte det. Nej gud, det tog slut på garn. För den är större än det var tänkt. Och jag har också följt mönstret med dragkedjor jag sitter i. Och det här är ju jättelänge sedan, den är ganska fin. Men den här är ju inte stickad runt och klippt. Den här är ju stickad i massa olika stycken, delar. Ja. Och mönstret var ju så humoristiskt. Så började vi mönstersticka i stycken som skulle sys. Ritat i osynliga pastellfärger. Jag kunde inte se mönstret när det var mörkt. Jag sökte mig jättevär. Fast jag var ju ung när jag gjorde min. Jag var under 30 när jag gjorde min. Ja. Jag var 20-årsåldern. Mm, jag var inte det. Det måste ju betyda att, nej, det är inte 20 år sedan, för jag var inte 20. Men, fina knappar från vår släkting. Inga band då, för den är lyckligt. Och här ser man ju, det är lite svårt. Det är ju inte lätt med olika fastigheter. Den har en liten så här midja här nere på mönsterkåren. Egentligen skulle man kanske repa upp den och göra något fint. Man orkar repa när man har sytt. Nej. Nej. De är mysiga och fina. Inte orkar. Den här kanske jag kan ha lite mer. Om ingen annan tänker använda den. Jag känner också så, men jag har ju aldrig använt något, så varför skulle jag börja nu? Av restgarnerna till den här stickade jag min första strumpa någonsin. Det skulle vara en mysig, fylsig strumpa som skulle nå till knäna. Och den gick upp till troskanten. Och var ändå lös när den fladdrade runt låret. Den, det var min första strumpa. Gjorde du två? Nej. Jag tror jag gav dig igång då. Jag har mycket rester. Mm, jag tror du fick det. Upprepat. De var inte så fin. Det var roligt. Men vi... Det finns flättröjor, de kan jag visa någon gång, de är fina. Så här, med flätor på. För när jag stickade den där till... Det är ett annat tema. Ja, till... Gud, kanske så störande ljud, det är... Det blåser bra. Mm. När jag stickade den där till Claes, då började han också sticka lite och stickade en... Jag skulle ju byta hand, men han har fast handlag. Så att jag fick en... Hans första stickning fick jag. Jättefin. Den kommer någon gång. Kanske Claes också. Det var väl det vi hade stickat lika. Mm. Som vi kom på nu. Vad stickar du på då, Jenny? Prata på det. Jag tänkte också stoppa in med. Du har ju inte hunnit sticka så mycket sen vi gjorde det sist för 3 veckor sedan. Nej. Kanske ingenting, eller? Jo, jag har stickat ett varv. Och repat upp det och stickat om det. Men det är ju att sticka. Ja, men det är det enda. Först var det en sjuk häst och sen var det en andra hästen också sjuk. Så att jag har väl typ skött om sjuka hästar och mockat och pysslat och grejat med dem. Men det och jobbat lite. Jobbat däremellan. Haft familjeliv så gott det gick där. Och ja, inte suttit apatiskt i soffan. Jag har inte suttit i soffan. Jag har slocknat den. Så de var min enda jag stickat. Men igår kväll, då fick jag sticklust. Nu börjar de må bra också. Ja, men just ja. Hundvalpen varit också sjuk. Så jag är trött. Jag har inte sovit på 2 nätter nu och så jobbat. Det har varit väldigt mycket sjuka djur. Ja, inte så. Jag fick sjuka katter. Det var inget kul. Ja, då fick jag sköta om dem också lite grann. Lite grann. Så kan det vara. Nu mår alla jag bättre. Jag sköter också om dem, men eftersom du är nej.
Gå med in på sådana saker. Det gick ju bra för alla utom din katt som blev död. Mm. Jättehastigt och sorgligt hemskt. Jobbigt. Ja. Men nu går vi in på stickning. Ja. Ja. Och då fick jag lust. Men vad är det? Varför är stickningen då? I någon av alla. Kan du inte hålla upp din projektpåse, Jenny? Du har så fina projektpåsar. Påsen du har satt in i. Klas Olsson. Men jag hittar ju inte vart jag har lagt själva. Det här är ju... Den kanske inte är med. Ja, vart är den då? Är man i ditt kök nu? Ja, det här är i alla fall armen. Jag håller på att sticka på en rövarkofta. Du fick ju en av mig när vi fyllde jämnt, sa vi nyss. Mm. Det var en rövarkofta du fick. Sjukt fin och stickad i alpacka. Så mjuk, så mjuk och så fin och den stacks inte och passformen var ju perfekt. Det gjorde inte dig och då var det en lagom på mig. Du fick en ganska rymlig. Ja, den är ganska rymlig. Men perfekt på mig. Så då tänkte jag att jag ska göra precis likadan till mig. I ärgud som du tycker är så mjuk. Så då tänkte jag att nej, men den där nänsekoftan i knalltråd på skulle jag inte ha. Och så trodde jag igår när jag tänkte att jag skulle ta fram den när jag klart den att jag har gjort den i ljusgrått med turkosa inslag, men icke. Jag har gjort den knallturkos. Och kroppen är klar. Jag trodde jag hade gjort två armar, men jag hittade bara en. Så det kan ju vara att jag bara gjort den. Eller den här. Och då tänkte jag att då gör jag klart den. Och röva koftan är ju av Viola. Fantastiskt mysig kofta. Hon har många fina mönster, jag gillar hennes böcker. Mycket härligt mönsterstickat, hela koftan och inspirerande färgsättningar på det hon gör. Ja. Vi får jättemycket stickning. Jag tror att vi måste ha ett Viola-tema. Ja, det har vi någon. Vi har ju några. Då gör du klart den där till nästa. Men nu är den ju borta. Och garnet som jag behöver för jag har klart den sitter ju fast i en näsikofta som jag måste hitta. För att finns små hinder för att lyckas med det här. Men jag kommer att lyckas. Jag har också fina garnpåsar och garnlådor, men jag har också fula. Det ska ju vara lite så här, uppe i åket ska det vara lite så här roliga färger med. Här är i alla fall grått. Gud, här ser man bra. Ja, så det kommer kanske bli så här fin. Det kommer bli underbar. Väldigt obrun. Får göra en till sen. Ja. Oj, vad fullt det var till den. Vad stickar du? Stickar du ingen mer? Jo, men vi kan ju ta lite. Får vi växla lite? Ambar, det är ju till som kalvar också. Jag dricker jättemycket. Jag sitter och fikar hela tiden. Mm. Kanske inte ens hörs vad jag säger. Jag har en fin projektbåse med. Det är den jag har. Typ. Jättefri från Plystre. Och den har jag alla mina stickar i. Jag började få lite så här ullsug sist vi satt och pratade. Jag stickade mycket bomull i sommar. Så jag gick och letade. Jag har ganska mycket vitt tvåtrådigt ullgarn som jag har köpt på Tradera. Så det hade jag. Och så var jag nere i mammas källare där det finns massor utav växtfärgade garner. En del jag var med färgat, en del jag sen hon gick kurs. Folkhögskola och färgade. Och så då vickar du för den efter jag fått den. Jag håller in. Jag plockade ihop en härlig trave. De är så fina. De är jättefina. Nu måste du hålla dem. Och så började jag på en Sirius sweater av Camilla Wad. Och helt ljuvlig stickning. Det är 3,5 och det är mönsterstickat och det är tunn ull. Jätte härlig. Nu ser jag att du har ju inte suttit och gjort så där snurr på vartenda maska nu. Här är det dragningar. Här, ja, för det blir ju bluppar om man tar hela. Jag brukar sticka 3 masker i den andra färgen innan jag fäster fast. Kanske inte här. Här är jag fäst varje. På varannan. Ja, så fort det blir mer än en av andra färgen. Det blir väldigt kompakt, men jag tycker också att det blir slätt och fint. Ja, det ploppar, det blir lite så här struktur på den här sidan, men ja, man fastnar inte med några fingrar i alla fall. Det är väldigt söt i alla fall. Det här är ju tunnare garn än vad det ska vara.
lite så här som finkammaren i sommarstugan. Den blir ju jättepastellig och söt. Jättefin. Lite som en figgett med jäg kanske. Jag tror jag kanske tog storlek large. Och så hoppas jag på att det blir bra. Men det är bara att fortsätta jocka om det inte blir bra tills det blir bra. Det löser sig. Men det fick inte bara vara... Så matcha väskan. Ja, klart så matcha väskan. Men sen kom jag på att jag hade ju garn till en kjol. Nordisk maxi. Var det ju varannan? Men gud, det var varannan. Men jag tar den här ändå. Jag tar den. Jag har fler än dig kanske. Nej. Jag har ingen aning om du har det. Nej. Eftersom jag inte är så förberedd. Men jag stickar på den där i 3 kvällar. Sen kom jag på att jag måste ju sticka min bomullskjol. Den är från samarbetet mellan Rauma och Vittre Design. Nordisk maxi kjol. Och den vill jag ju ha nu i höst. En lite damlig. Svart bomullsgarn fastnar det oerhört mycket saker på. Denna går ju ganska fort. Kan man säga tips? Om du har långhåriga hundar och lite damm i ditt hem, sticka en svart kjol. Kommer det bli en pälskjol till sist. Där är sticker 7 dubbel Rauma Betunia. Den bara växer och växer. Det är roligt. Så den, och jag, när jag hade kommit hit någonstans så tog jag också och prövade den. Och den kom över rumpan. Det var ju positivt. För jag har inte mätt stickfastheten. Jag tänkte bara det här blir bra. Det är, jag tycker, väldigt tjusig kant på den. Sen nerstickad och så ska det in en resår. Den här ser jag fram emot att ha till kängor och strumpbyxor och en mysetröja i höst. Så den fick ju faktiskt, jag gör den innan jag fortsätter på min mysiga Sirius sweater. Man får prioritera. Varsågod Jenny. Take it away. Ja, nu, jag undrar. Det där var den. Vi kan börja med den här. Du är med den jättebra. Den är så fin. Och den prövade du innan vi gick ner hit. Ja, och den passar ju. Den känns inte för stor. Den är inte trång. Den känns som den är perfekt lagom. Och den är skitfin. Ja, och jättefint garn som mamma köpte på Irland. Men inte till något speciellt, alltså till mig i present. Inte till något specifikt mönster. Så att det är ju oklart hur mycket det kommer att gå att missa vad det är för fina garn. Härver. Jag är rädd att det inte kommer att räcka. Så då är du så rädd så du inte ens försöker? Och det är, tar emot att sticka armar. Men nu har jag sett att det är väldigt stort med väst. Den ska ha finns också. Ja, den var inte det. Den är liksom inte, och jag är inte så fin med väst. Du skulle inte använda den då? Nej. Nu använder jag den i för sig inte heller. Den ligger i ett skåp. Med projekt. Men den, ja, sjukt fin. Den här vill jag nu ha klart. Den nästa sticks. Gång vi får den kommer den vara klar. Och sen ska den ha en liten halskatt. Nu är det ju lite löst här. Vad är det för mönster då? Det är jag säkert på den heter. Kramer kanske. Eller är det tyska? Hon är ju tyska. Jag kan inte det. Du har på tyska, Jenny. Nej. Så. Mylin. På tyska. Så där ser den i alla fall ut när den är klar. Nej, så tycker jag inte. Den är jättefin. Vi länkar till den. Om någon vill se. Ja, det kan vara. Som är stilla. Ja. Lite sånt här. Garn också till. Tynn silkmohair från Sannes garn. Så kan det vara. Jag tror jag vet det, för du har fått ett nystan av mig. Ja, för det räcker inte heller. Och det är också ytterst oklart om den kommer imorgon. Och här ser jag att det är något. Nej. Oj, det finns jag till den här fästetråden. Ja, den håller jag. Man kan ju säga att jag håller på med den fast det är 2 år sedan. Jag stickar den. Nej, 1,5. Det är så länge. Kan vara. Kan vara. Är rätt. Man vet inte. Men jag håller ju på med den. För det är jag som gör den och den är inte klar. Den kände jag att jag ville göra klart. Annars har jag sett någon rosa armslut eller någonting. Smakfullt som jag alltid brukar hitta på. Jag tror jag blir jättebra. Ja, det blir bra. Blir det armar blir det en tröja så att
där någonstans är det ju bra. Man kan ju ha så här 3/4. Fast kanske inte passar till den där. Nej. Det är ju en stor mysig tröja. Nej, gud. Något blir det. Ska jag dra min sista också då? För nu hittar jag ju. Har vi nästa icke-stickpåse? Åh nej. Ja men här är det i alla fall en fin liten korg. Den är fin. Nere på golvet i en stor kasse har jag ställt min fina filtade stickkorg med trähandtag som jag har fått av min modersdotter Selma. Som också stickar och har garn. Och så hade hon som fin stickkorg, så då sa jag på. Och så fick jag henne för då. Jag rasade saker. Men jag tror nästan du måste lägga upp det här och så får vi lägga bort den där jätteprassliga påsen. Så. Fördelen med plastpåsar. Liten hönsestrick sak. Ska vi göra både... Väldigt impulsköpt garn kan man säga. Och sen då välplanerat. Satt det inte typ så här 3 förmiddagar och var det och var det och var det. Nu har du glömt. Jag har köpt garn till 4 hönsestrick tröjor. Det var därför det tog så lång tid att märga. Ja, för det var 3 beställningar. Alltså det gick ju... Först tog jag fel grå färg. Och sen skulle jag ta rätt grå färg. Och sen skulle jag... Fast det är hemligt, så kan jag inte säga. Ni andra kanske vet att man får returnera saker när det blir fel. Tycker jag är lite komplicerat. Fyll på i garderoben bara. Stapla vidare. Vi har i alla fall börjat. Nu sticker jag väldigt löst och slafsigt här kan man tycka, tycker jag själv. Men det här... Nu är de här stickorna... Nej, fast det var de andra stickorna i fall. Nej, jag kallade det också du som kommer nära. Då tänkte jag så här att jag ska sticka in namnen på alla djur jag haft och älskat någon gång. Och det är så många... Så det går liksom att göra en vante då. Så håller jag på här och gör mina egna små beräkningar. Jag ska aldrig bli mönsterkonstruktör. Det är ingen som förstår. Och det är så mycket siffror och uträkningar. Och många namn är som ska in. Ja, och så lite, tänkte jag lite så här. Ja, hjärtan är gjort. De kanske inte syns bra. Jag känner att jag viftar lite nu. Regnbågshjärtan och andra hjärtan. Det har inte blivit enda djuren faktiskt. Och gemensamt har vi ju så småningom hönsestrickat en hel del. Så det kan vi också ta ett eget tema. Och men då ska ju den här vara klar. Ja. Men den är så mjuk. Den är som gummi. Eller? Alla strömmen gummitröj. Jag kan ta på. Den är alldeles så här löst stickad. Så den är alldeles mjuk och töjig och... Väger ingenting, det är alpaka, 100% alpaka, så det är inte... Du kommer kunna ha den. Ja, och det är inte minsta lilla gummi i den. Jag menar att den var elastisk och fin. Och så kommer det stå alla mina älsklingar på tröjan. Och med den här sa du, du håller på att testa något nytt sätt för att sno. För när du stickar, då är båda, eller alla färger på ett båda finger. Båda på samma finger, så, med den ljusaste först. Och sen sitter jag ju då var tredje maska och snurrar och tar omtag. Så det blir tjorv i nystanet och det blir inte direkt flyt när man ska snurra och ta omtag. Nu var det ju fel håll. Ja, strunt samma principen var ju. Så såg jag, tror det var 90-Lotta som hade något litet klipp. Hur hon sitter och så här snyggt plockar. Så snurrar, alltså man snurrar dem i stickans hjälp. Och då tänkte jag att jag orkar inte titta om när jag satt och stickade. För det kan ju inte vara så svårt, det är bara snurra. Så stickar jag glatt, men det blir ju... syns ju lite... kan det bli ett hysteriskt snurrande. Så nu är det ju prickar i det grå emellan. Men det kanske försvinner sen när du kanske bakar. Försvinner. Jag kanske också ska gå tillbaka till mitt... Antingen se om jag hittar klippet och se hur hon faktiskt gjorde. Eller gå tillbaka till mitt tav, snurra, fot. Eller så testar du så som jag gör. Men det känns så svårt. Jag sitter ju som många gör med en färg på varje. Och när det ska sno så lägger man ju bara upp den man inte ska sticka med. Och sen när man ska sticka med, och så tar man av den man inte ska sticka med. Det låter så att båda trådarna löper hela tiden. Det måste ju vara samma sak fast på 2 stickor. Och då blir det snott fast utan. Ja, det låter så svårt. Och det känns så jobbigt att prova. Kanske
Kanske någon gång. Kanske någon gång, för det här är ju också drygt. Jag satt också och såg någon instruktionsvideo från Steven West när han visade hur man stickar in ändar genom, det var ju också där liksom att sno in dem så de är färdigfästade allt eftersom man stickar. Det lät ju ganska bra. Nu lyssnar ni inte om det, jag tänkte på det. Man byter garn, att man liksom tar den där snutten och så för varje mask alltså, snor du in den som när du färgstickar. Då ligger den fäst där bakom. Det tyckte jag var smart. Kändes också lite jobbigt, men kanske, för jag stickade klart en kofta i maj. Den ligger fortfarande kvar på fåtöljen bredvid den jag stickar i och väntar på att få fästa tråden. Det är lite andra problem här också. Ja, vi är ju sjukt dåliga på det här efterarbetet. Om det inte är något man jättegärna vill ha. Så, vem vet, vi kanske utvecklas. Jag var nära att jag började sjunga, vem vet. Nu ska vi spara oss alla. Det var en fin avslutning, för vi börjar väl på att klara. Har du några så här planer inför? Det börjar bli höstigt. Någon höstluststickning? Stickhöst? Den här überkompakta rövarkoftan i dubbelt alpacka och tjockt, rejält pergunt. Inget nytt, men nygammalt. Jag vill lägga upp en hönsestricktröjan. Du vill alltså göra färdigt saker. Jag har förbud av mig själv. Jag har lättat på mitt förbud. Jag ska lägga upp inga krusiduller cardigan. No frills cardigan av Petit Knit. Det är snart 1,5 år sedan jag köpte garn till den. Så ja, nu är det ju höst och vinter igen. Nu ska den bli av. Jag har så här skogsgrön färg. Den kommer att bli ljuvlig. Och så har jag en svart. Heter den The Cardigan av Lene Holm Samsud. Du har ju fått en lila av mig. Ja. Och jag har garn till en svart sån som jag tänkte sticka med. Det är i alla fall en cardigan. Ja, det tror jag heter så. Så den vill jag ha till den här. Och den är också dubbelt garn på sticke 7, så det kommer ju gå fort. Kanske sticker jag klart det här också. Kanske får inspiration till det när jag öppnar. Den här är alldeles plastad och ny. Den kom i postlådan idag. Jag beställde den från Danmark för den var slut. När jag äntligen kom till skott och kände att jo, jag ska ha den. Så jag vände den, har åkt länge. Den är så fin. Den är så fin. Jag hoppas jag får låna den. Det här blir eftermiddagens pyssel. Att läsa den. Och då kanske jag får lust att sticka färdigt sånt här. Bli lite inspirerad. Undrar om att jag, det har vi redan pratat om, att jag tappar bort min. Vi kommer ha saker att prata om när vi hittar dina saker. Ja. Sen är jag ju sugen på kabelstickning. Kabelstickning. Flätstickning. Och det är ju uppenbart trend nu. Det kommer ju överallt massa fina mönster. Och jag sparar ner jättemånga. Det kommer bli något. Hoppas jag har något garn som passar. För jag är lite så här garnstopp. Jag har ju faktiskt, inte massa, men flera stycken flätmönstrade. Både tröjor och filtar och kuddar och barntröjor. Jag har också ganska många. Och nu, sen har jag inte stickat det. Sen har jag väldigt mycket färgmönstrat i 3-4 år. Men nu, förutom den här flätan. Men nu är jag sugen på att flätsticka. Så det kanske är något sånt upplagt nästa gång vi pratar. Vi kanske har ett tema nästa gång. Det är ju några saker då. Ja, tröjor, något flätsticka, tema. Filtar, vantar. Småbarnskläder. Upphittade projekt. Och det låter som att jag har ett jättestort hus och tappar bort saker i det. Ganska litet och kompakt hus. Det är inte så många ställen det kan vara på. Och så lyckas jag. Jag ska hjälpa dig att leta. Du är Hon är jättedålig på att leta saker. Men jag är bra på att städa. Det är inte du. Jag letar saker. Ja. Det är en bra kombination. Eller? Hemsk kombination. Fast det går ju inte på samma ställe så. Vad är vinsten? Vi bor på ganska samma ställe så jag kan hjälpa dig att leta i alla fall. Och ibland så hjälper jag dig att röja. Städa. Vi bor ju liksom, vad har vi, 40 meter ifrån varandra. Det är ju samma ställe. Tror jag, men inte samma hus, det var så jag menar. Okej, samma ställe.
min bull är slut. Det måste ju betyda att det här avsnittet att tiden är slut. Har slut. Tror jag pratar jättelänge. Tiden har runnit ut. Annars blir det slut. För min bull är slut. Tack och hej för oss. Tack så jättemycket för att ni kanske tittar en gång till. Hejdå. Hej då.